Det här är balle bäver. Han bor under Öresundsbron tillsammans med sin bästa vän Hasse Haj. Hasse Haj är en haj och därför dör han. Men balle bäver är jag glad för det. För sen kommer han på att han är ensam under Öresundsbron. Så han går ut på en promenad i skogen med en korg med korv. Och sen är han glad igen. Det här är balle bäver. Han ska ringa ett samtal till påven. Ring, ring. Ja, det är påven. Ja, men hallå påven, det är balle bäver här. Ja, men hallå balle bäver, det var ett tag sen det. Ja, det är påven, det var det verkligen. Du vet någon batterisera på sistone. Ja, det är det. Vi kan det stå dig, Frank, everyone, y'all. Jag vet inte batterisera, jag har inte hört det. Batterisera, det här är balle bäver. Han ska fira jul tillsammans med Bamse. Haha, jag bara skojar. Balle bäver, han har inga vänner. Balle bäver står och väntar på tomten. Och då helt plötsligt knackar det på dörren. Knack, knack. Ja, men hallå balle bäver, jag har paket här till dig. Nu aldrig kommer glömma. Balle bäver, han har aldrig sett ett så stort paket i hela sitt liv. Men då hör han att det tickar på paketet. Tänk så är det en flagga. Balle bäver kan inte vänta. Han öppnar paketet så snabbt han bara kan. Men då säger han nu att det var en helt vanlig osyvel med en klocka. Men då helt plötsligt sprängs ut tejpen med klockan på. Och balle bäver har ingen hem. Och det är det som är meningen med julen. God jul allesammans. Det här är balle bäver. Han sitter vid sin dator och kollar på en mystisk YouTube-sida som heter Kalle Katt. Det här är Kalle Katt. Balle bäver, han blir så arg. Så han kastar iväg sin Wayscreen Edition Lassie DVD ut genom fönstret. Som sen landar i huvudet på John Malkovich. I huvudet på Kalle Katt, som i sin tur flyger upp i luften. Ja, för gravitationslagen den finns inte. Och landar i en diskmaskin som sen rullar ner från backen. Och som sen spetsas på ett spjut. Och som sen trillar ner i en vulkan. Som sen trillar ner i en annan vulkan. Och som sen sprängs. Och som sen blir uppäten av en ko. Som sen blir utskiten och trampad på. Nu är balle bäver glad igen. Vad ska du lära ut av den här historien? Jo, kopiera aldrig balle bäver, för då fan är mig dör du.